Jag är en sån här person som verkligen kan störa sig på allt. Det kan vara att du sitter och smaskar. Kan du bara sluta smaska? Eller att du pratar lite för högt när vi pratar med varandra. Och vet du vad som händer då? Alltså jag typ skrek på honom. Jag typ bara, alltså förstod jag ingenting av. Ja, du behöver inte prata så högt. Alltså jag sitter verkligen precis bredvid dig, okej? Förlåt. Eller värst av allt. Man håller på att lägga upp en Instagram-bild och skriva en bra caption. Men så laddas bilden upp medan man håller på och skriver. Och jag vet att man kan redigera texten i efterhand på Instagram. Men då har ju redan några hunnit läsa att man avslutade mitt igen. Så, idag har jag skrivit i ordning en lista på saker som jag stör mig på. Och jag vet att ni har sett tusen såna här videos förut. Men jag har försökt med på lite saker som inte alla andra har sagt redan. Så, vi kör. Dålig internetanslutning. Man sitter där med en kopp te i handen och kollar på Netflix. Och sen så plötsligt bara bryts filmen för att man har dålig internetanslutning. Mixerad. Gather. Va? När man behöver betala för att gå på toa. Hej! Hej, alltså ursäkta. Jättekrisande, kan man få låna toan här? Ja absolut, det kostar bara 3732 kronor idag. Ursäkta? Om du betalar nu så får du den här nyckeln så får du gå på toa. Jag är kissnödig, om jag inte får kissa nu så kissar jag på dig. Förlåt. Ha en fortsatt trevlig dag. Jag tänker inte betala. För att kissa? När folk läser över ens axel. Alltså du, Frida, skicka nudes! Hampus! Jag blir så trött! När någon går bakom en och så trampar på ens fötter. Ah! Man tror att någon ska vara så här otroligt snäll och bjuda på chips. Men så får man påsen och den är tom. Vill du ha chips eller? Ja, visst! Men den är ju tom! Ah! Man tror att man ska nysa. Ursäkta, jag måste nysa bara. Nej, det kom hit. Homofobi. Det finns inte så mycket mer att säga om det. Jag bara är sjukt trött på homofobi. Låt folk bli kära i vem de vill. Det är inte direkt så att man kan styra över det, okej? Okay? Bra, tack. Man är på bio och så sitter en unge bakom och sparkar på en stol. Old Solitary Peak. The dwarves are determined to reclaim their homeland. Men vad fan! Värst av allt. När man sitter på toa och inser att toapappret är slut. Let it go, let it go. Och sist men inte minst, när man kollar på film och någon spoilar filmen. Alltså jag grät första gången jag såg det här, det är så sorgligt, han dör. Ja men jag har alltså, inte sett filmen. Ah. Oj, förlåt. Ja, men jag har inte sett filmen, sluta spoila. Ja, ja, det var videon, hoppas att ni tyckte det var kul. Ifall ni kanske skrattade, grät eller relaterade så får ni gärna trycka på tumme upp. Jag vill sätta ett mål igen, vi sätter ett mål på 15 000 gillningar. Vi ses igen nästa måndag, puss och kram.